Yeah. Hey. It's the siege. Och Andersson som får in den och den sitter, det är Torssell. Han kommer på den just fram mot Ska vi se här? Asmajlovic. Kossalves! Vilken mål! Här var det roll och kyrar. Det är Pepeljak igen! Kontringsläget för Uddevalla. Det går fram mot i sin. Dying this time.